Inte ett mål sådant ögat kan nå. Inte en droppe än på flera dagar. Med en plats i min mun och i sandaler av plats. Hans musik får alltid på bra humör när man är nere. Är det så? Ja. Nej, jag vill ju höra mina låtar just berätta nu. Vingar av stål, Mr. Hollywood, alla de där vill jag höra. Några hoppas jag på. Det blir det enda. Och bra. Så, sommaren är kort, vill jag höra. Då blir det allsång. Bra dag. Då blir det allsång. Sommaren är kort. Det mesta regnar på. Men nu är den här som tar för dig. Solen skiner i. Om du jämför de här, alltså för 35 år sedan, mm. hur det var att stå på scenen då mot idag? Jag är en annan artist idag. Alltså jag har en helt annan erfarenhet och jag har mer att arbeta, mera verktyg att jobba med. Och jag, då var jag väldigt mycket mer nervös. Idag är jag inte nervös alls. Men jag minns det som en fantastisk upplevelse. Det var väldigt stort att få spela på Gröna Lunds stora scen. Sensuella Isabella, jag snurrar runt ditt finger och trillar rakt ner i din fälla. Du kärlekstelefonen ringer, du viskar hest i mitt öra. Vad ska vi göra? Flickade ljus tär på min kropp. Jag var du vill här på vågornas topp. Dansa på min mage. Du, vad betyder Thomas Ledin för dig? Ja, jag vet. Mamma älskar honom. Mamma älskar honom. Hur mycket? Mer än pappa? Nästan. Ja, det är ju det som har varit intressant i sommar att se, och som har förvånat oss, att det är så ung publik. Alltså det är, de är 15, 20 och 25. Och det är både killar och tjejer som sjunger med alla låtar. Det är fantastiskt. Men det är roligt att du säger, för när jag pratar lite grann med fansen, mm. Så är det ju många yngre som också någonstans har fått det här lite i arv av mamma och pappa, säger de. Vilken av dina gamla hits tycker du har åldrats mest med värdighet? Vi gör ett program som är 2 timmar långt och det är en, jag vet inte hur många låtar det är, 22, 25 eller vad det är, sånt där. Men jag tycker, alltså, en del av mitt hjärta har jag sjungit nu i varandra konsert sen, i princip sen 91. Eller 90 då den kom. Och den tycker jag, den fungerar ju fantastiskt fort. Fint fortfarande. Men det tycker jag i natt jag din gör också. Sebbe! Ja? Kom. Välkommen till Gröna Lund. Tack. Men vi tänkte testa fansen lite, ta dem på pulsen. Ja. Om de kan sin Ledin. Ja, visst. Så vi tar en liten tur i parken. Och ja, bara, ja, men vi, kan du backa upp? Ja, det. I natt är jag din. Woo! Allihopa! Oh! I natt är jag din. Ta i nu på pontonen. Ingen ska. Ja, nu har du lossnat. Högt.